När ska ni börja köra regelbundna turer? Ja, nästa år ska vi börja köra lite mer efter schema. I år så testar vi lite grann och vi har en del aktörer som är med och hyr båten, så att det går att hyra båten redan i år. Ja. Men till nästa år så kommer den vara mer färdigbyggd inne i salongen och det kommer ge ett bättre intryck. Och ni riktar er kanske mest till företag och grupper? Ja, det blir det ju. Vi vill ju kanske ha lite konferenser ombord tillsammans med teambuilding, företag som vill ut med företaget eller kunder på en trevlig tur där vi då kan servera lite god mat och lite fika till det. Hur går det med bryggan i Fjärås? Det går bra. Vi har diskussioner med Kungsbacka kommun. Det är väl bara på som ett embryo, men det finns många viljor för att få en brygga till stånd där. Och det är många som jobbar för det, så att det är ju inte enbart vi som har den bollen, utan det känns som att det kommer bli av, men exakt hur det kommer bli det vet vi inte. Jag önskar lycka till, Kenneth. Tack så mycket.